Jag vill berätta en sak för er och det är att jag har verkligen önskat att jag vore vit. Ja, då är det många av er där ute som tänker, men herregud, du är ju jättefin, Chanti, brun. Du passar ju jättebra i starka färger. Ja, absolut, det vet jag om. Jag har verkligen önskat att jag vore vit. Alltså vit, alltså inte liksom ett snäpp ljusare min hudfärg, utan vit. Inte liksom ljusbrun, utan vit. Den känslan kan komma över mig ibland när jag till exempel går på stan. Och bara känner så här, oh gud, fan vad skönt om jag vore vit. Jag har liksom alltid vetat att jag är fel. Jag var fel redan från början. Jag visste ju redan att ingen kille skulle vilja vara med bruna Chanti. För jag var ju inte vacker. Brun var ju inte vacker. Brunt är fult, var det när jag växte upp. Jag var inte den vackra tjejen som killarna ville ha. Jag var inte just den tjejen. När jag gick i mellanstadiet satt jag på lektionerna och suddade med suddig gummi för att få bort min hudfärg. Jag satt och bad till Gud innan jag gick och la mig. Snälla gode Gud, låt mig vakna upp och få vara vit. Okej, det kanske var lite att ta i, men jag kan väl i alla fall få vara snäppet ljusare. I alla fall ljusbrunt. Snälla Gud, godnatt, amen. Vaknat upp och bara, fan jag är brun fortfarande. Helvete. Faktiskt idag så kan jag känna så här, fan vad nice det hade varit om jag fick vara lite vit. Jag undrar hur jag skulle se ut om jag var vit. Och jag vill inte illustrera det, för då skulle jag bli anklagad för whiteface. Hur man nu skulle kunna bli anklagad för det. Kanske ska jag sluta gräma mig över att jag är brun och egentligen tänka, jag passar ju skitbra i starka färger.